Då säger jag varmt välkomna tillbaka. Det har blivit dags för nästa bolagspresentation som är J-Trade och VD David Knape. Jag kommer att lämna över ordet till dig och sen syns vi igen när det har blivit dags för en frågestund. Med det sagt, varsågod. Det låter bra, tack så mycket. David Knape heter jag, en av två grundare till J-Trade. Vi är ett bolag som har utvecklat en marknadsplattform som fokar på premiumsegmentet inom fashion och livsstilsprodukter. Vi har precis stängt en pre-IPO-runda på 16 miljoner kronor och har för avsikt att notera oss på Nasdaq First North under första halvåret 2021. Vi är som sagt en marknadsplats och fokar på fashion-segmentet inom modeindustrin. Vi ser ett antal utmaningar på marknaden idag och ett par av dem är bland annat om man tittar på marknadsplatser generellt idag så är det få som har lyckats attrahera influencers och det som kallas för generation Z. Att köpa och sälja second hand och nya kläder och produkter från livsstilsbolag. J-Trade har en egenutvecklad plattform som är byggd tillsammans med influencers. Vi ser också en utmaning på marknaden idag där många konsumenter och användare letar möjligheter att sälja framför allt kläder och accessoarer. Men de ser det ofta som tidskrävande och att det tar mycket energi. Det är omständigt att göra det idag. För att lösa det här problemet så har J-Trade någonting som vi kallar för J-Trade Pickup Service, där vi helt enkelt hjälper användarna att få sålt sitt premium fashion och livsstilsprodukter. Kommer berätta lite mer om hur den delen fungerar lite senare i presentationen. En annan del handlar om företag inom framför allt fashion-segmentet också, som egentligen producerar enorma mängder med kläder, men upp till 30% av det som produceras idag säljs inte. Och vad sker då med den eller de produkterna? Jo, mycket av det går faktiskt till förbränning med mera och det är ju inte så hållbart idag. Och detta har vi också en lösning på J-Trade, där vi hjälper premium fashionbolag att bli av med både utgående lager och sample sales. På J-Trade så har vi tre olika kontotyper. Ett som är för privatpersoner, ett annat som är för influencers och det tredje som är för premium fashionbolag då. Som privatperson kan du alltså på J-Trade skapa dina egna annonser och sälja på J-Trade. Man tar en bild på en produkt, laddar upp det och sätter ett pris och sen sköter man försäljningen själv. Vill man inte det så kan man använda det som kallas då för J-Trade Pickup Service. Det innebär att man som konsument kan gå in på J-Trade, man kan beställa hem en eller flera stora J-Trade-påsar som är i storlek ungefär utav en sån här blå IKEA-kasse. Det skickas hem till brevlådan kostnadsfritt, där påsen fyller konsumenterna då med de produkter de vill få hjälp att sälja. Sen kan man gå in på J-Trade och boka upphämtning och då kan man göra det antingen genom vår logistikpartner Budbee som då kommer och hämtar upp påsarna utanför dörren. Bor man utanför ett område där de här där Budbee inte kan hämta upp till exempel, då känner vi av det när man bokar och beställer de här påsarna och då skickar vi förbetalda påsar med förbetalda transportetiketter på. Då kan man lämna in det på ett till exempel DHL Service Point. Så på det sättet kan vi ta ett helt land. Vi är inte beroende utav sådana här last mile service providers då. Sen har vi konton för influencers, där influencers kan sälja produkter som de har fått i olika produktsamarbeten eller som de har köpt själva. Och de använder sig också utav vår pickup service då. Och sen har vi ett tredje kontotyp då och det riktar sig mot premium fashionbolag som vi helt enkelt hjälper att sälja av utgående lager och sample sales. Vår affärsmodell är relativt enkel. Vi tar betalt per såld produkt för privatpersoner som använder vår pickup service. Vi tar ₺150 i hanteringsavgift per såld produkt och sen tar vi en kommission på allt över ₺300. Den kommissionen ligger på mellan 20-30%. Det innebär i praktiken att säljs en produkt för ₺300 på J-Trade så behåller vi ₺150 och kunden får ₺150. Men på allt över där så behåller kunden mellan 70-80%. Vilket är relativt högt om man jämför med fysiska second hand-butiker med mera, där kommissionen ofta ligger på upp till 60%. För influencers likadant, vi tar en lite lägre kommission där.
Vi pratar om sample sales, så är det ett ben som växer markant för oss. Vi släppte det här benet i september 2020. Och det vi gör är att vi skapar event åt olika typer av företag då, som vill få hjälp att bli av med sitt sample sales eller utgående lager. Vi köper inte in produkterna, men vi kan lagerhålla dem åt bolagen ändå. Och det som vi inte säljer, det är kunderna bundna att ta tillbaka dem. Så att bolagen kan själva välja lite hur de vill göra den här typen av försäljning. Antingen kan man göra det som ett stängt event där man till exempel vill låta sina anställda få ta del av försäljningen först. Och sen kan man släppa vidare till sina kundmedlemmar till exempel och sen ut publikt till Gatreds alla medlemmar som idag är strax över 45 000 stycken. Jag kommer komma in på ett litet business case i detta som vi nyligen stängde här, så ni ska få se lite mer om det. Men först tänkte jag prata lite om våra team. Vi är ett bolag idag som har cirka 17 anställda. Här ser ni vår ledningsgrupp och även vår styrelse. Jag grundade bolaget tillsammans med Jon Berglund. Min bakgrund är inom ekonomi. Jag är utbildad i business economics and marketing. Har en magisterexamen i det. Startat och drivit ett par bolag tidigare inom framförallt e-com. Även jobbat inom IT och logistik. Jon, min medgrundare, kommer vi från marknadssidan. Jobbat för en större byrå här i Stockholm som heter Wunderman. Och var ansvarig bland annat för Fords marknadsföring i Skandinavien. Robert Thorén, CFO, kommer ifrån Karlstad. Stor erfarenhet inom både noterad miljö men också varit finanschef, ekonomichef på lite olika industribolag i Sverige. Matilda Zimmermann, marknadschef, kommer tidigare från modejätten Naked där hon var en stor del av att bygga delar av deras influencer Collabs. Jesper Enfeldt, COO, kommer tidigare från mer finansbakgrund. Jobbat inom management consulting. Jag var också första anställd på lån- och startupen Advisa här i Stockholm och byggde upp hela deras säljorganisation från 1 till 74 rådgivare. Alex Gerber, CTO, fullstackutvecklare, över 20 års branscherfarenhet. Riktigt vass utvecklare. Magnus Agervald, vår styrelseordförande, kommer tidigare som vd från Ratos, har också varit vd för Byggmax och drog hela deras noteringsresa. David Oliva kommer tidigare från Schibsted där han var head of growth och head of monetization and growth för Schibsted Marketplaces globalt. Flora Berglund, utbildad på Handelshögskolan i Stockholm, jobbar idag på Totem som är ett svenskt moderbolag. Där hon bland annat ansvarar för deras utgående lagerförsäljning. Oskar Selén, en av våra första investerare och är idag en professionell investerare med över 33 stycken aktiva investeringar. Och sen har vi Jon och mig då. Lite Gatreds som plattform. Vi har byggt denna plattformen helt själva. Vi äger all kod. Plattformen är väldigt skalbar. Den är modulärt byggt. Varför har vi gjort det? Jo, det har vi gjort för att vi... När vi vill skala upp bolaget som vi står inför här nu 2021 så är det byggt modulärt för att vi ska enkelt kunna integrera mot lokala logistikpartners, lokala betalningspartners med mera. På Gatred har alla sin egna butik och det finns en rad olika funktionaliteter till man kan göra i vår plattform när man vill köpa eller sälja helt enkelt. Lite hur marknaden ser ut då. Vi går emot en marknad som är helt och hållet fokuserad på hållbarhet och sustainability. Vår marknad beräknas vara värd, om man bara pratar second hand, över 510 miljarder SEK 2023. Den beräknas växa med upp till 16,3% per år. Och vi fokar väldigt mycket på generation Z och millennials. Och varför gör vi det? Jo, vi gör det för att det är den... egentligen användargrupp som lättast adapterar de här nya trenderna som sker. Men framförallt så är hållbarhetsfrågan oerhört viktigt för dem. Och det är den även självklart för oss med. Och tittar man på vår demografi på plattformen så är över 40% idag millennials. Pratar man sedan utgående lager så beräknas den marknaden vara värd över 360 miljarder US-dollar 2020.
Vi arbetar med ambassadörer. Vi är förmodligen idag den marknadsplats i Sverige som har flest antal influencers knutna till oss när det handlar om försäljning utav deras produkter då, som har fått i olika produktsamarbeten eller köpt själva. Och varför arbetar de då med J-Trade? Jo, självklart så tycker de att vår plattform är oerhört bekväm att använda i och med att de kan lägga ut hela försäljningen till oss. Tittar man på de större influencers så arbetar de med oss också för att de tycker att det är brandingförstärkande just i och med att vi verkligen tar ett tydligt fokus mot hållbarhetsfrågan som är väldigt viktig för dem. Och det som de tjänar på sin försäljning genom oss, många av dem väljer faktiskt att skänka det till välgörande ändamål, vilket de tycker är fantastiskt härligt och kul. Sen finns det de mindre influencerna, de är mer på J-Trade för att de helt enkelt tjänar pengar på den försäljningen de bedriver. Här ser ni också ett par av de bolag som är väldigt populära på J-Trade, utav de produkterna vi säljer. Så det är mycket premiumbolag. Brandingmässigt så går vi stenhårt mot premiumsegmentet. Vi har såklart konkurrens. Men tittar man på marknaden idag så ser vi framförallt ett par konkurrenter som ligger mer i högra hörnet här. Och självklart så ser vi bland annat Sellpy som ett svenskt bolag som en av våra konkurrenter. De går mer i ett annat segment av vad vi ser oss själva som. Det finns ett bolag som heter Swap.com som också ligger mer i low-end-segmentet till midden. J-Trade, vi profilerar oss mer mot mid to high ändå, och där har vi en stor konkurrent till som heter Vistar-kollektiv. Som helt enkelt går mycket mot att sälja lyxiga, superlyxiga accessoarer med mera. Vi går premium, vilket innebär egentligen allting upp till ens egna kostym, ner till Acne, Flippa K med mera. Det är där vi vill in och det är där vi ser ett stort gap på marknaden. Här har ni ett case som vi gjorde med Flippa K här i september som en del av vår lansering av det här företagsbenet. Och Flippa K kom till oss då de ville få hjälp att bli av med deras utgående lager. De ville digitalisera upp detta flödet och jag ska i korthet gå igenom vad det gav för dem. Den här försäljningen ägde rum under 5 dagar där deras anställda i start fick logga in på en stängd butik på J-Trade med ett speciellt inlogg. De första 24 timmarna så var det access till hela deras personal globalt och dag 2 släpptes det till Friends and Family. Dag 3 släppte de ut till sina VIP-kunder, deras Friends and Family och dag 4-5 så släpptes ut till J-Trade's Community och då var då nåbart för över 45 000 medlemmar. Vad gav det då på 5 dagar? Jo, vi omsatte strax över 1 miljon på den här försäljningen. Vi sålde över 2600 artiklar. Vi hade ett snittvärde per order på 1750 kronor och hade över 540 köpande kunder. Det som är intressant i det här är att vi digitaliserar upp ett flöde som har varit ganska manuellt och beroende av att man har en fysisk försäljning. Ofta kan man som bolag när man vill ha en sample sale göra en pop-up-butik där man säljer ut det. Men vad är nackdelen med det? Jo, nackdelen är ofta att det geografiska uppfångsområdet är ju ganska låg. Har man det här i Stockholm till exempel, då är det bara till Stockholm man kan sälja. Pratar man vad Flippa K gjorde här nu, det var att de digitaliserade upp detta och nådde ju faktiskt ut till över 9 marknader och en sell-through rate som låg på över 73%, vilket är väldigt högt inom detta segment. Och för vidare 2020 så har vi ett antal bolag till signade och även för 2021. Så det här är ett ben som vi verkligen kommer växa på. Det beräknas då för över 67% av vår omsättning här 2021. Risk tycker vi är väldigt viktigt att diskutera på J-Trade, men framförallt också att vi arbetar med risk för att hålla den så låg som möjligt. Hela J-Trades affärsmodell är både skalbar men den är också väldigt riskmedveten, det vill säga att vi behåller en låg risk i det vi gör. Varför och hur? Jo, vi gör det genom att vi inte köper in produkter utan vi säljer enbart på kommission. Vi kan också kontrollera egentligen vårt kassaflöde rätt mycket för att vår kostnad uppstår först när vi hanterar en produkt. Sen jobbar vi med tredjepartslogistik. Vi har ett lager i Stockholm och ett i Borås. Och det gör också att vi enkelt kan skala upp eller skala ner vår verksamhet efter efterfråga helt enkelt eller volym. De processerna vi har idag med att jobba med tredjepartslogistik är också väldigt skalbart. Vi kan
när vi ska in på en ny marknad relativt enkelt och med små medel. Implementera de logistiska processer vi har satt här för att snabbt kunna skala upp och ut på en ny marknad. Sen har vi ett väldigt bra sätt att arbeta med influencers på som är väldigt kostnadseffektivt för oss. Vår plattform är fullt skalbar som sagt och vi kan även med små medel här investera i att göra vår plattform även säljbar som en SaaS-lösning. Det vill säga att vi skulle också kunna sälja den på marknader där vi själva kanske initialt inte tittar själva. Och vi ser en stor efterfrågan på detta. Vi får mycket frågor från privatpersoner, influencers och premiumbrands, inte bara i Sverige utan även internationellt. Och det är därför vi avser också gå på börsen bland annat, för att vi vill och tar in expansionskapital för att kunna göra en internationaliseringsresa 2021 då. Så det var det i korta drag. Har ni mer, eller har ni några frågor till mig utöver de som jag kommer få här sen, så når ni mig på david.knape@jtrade.com eller via Eminova fondkommission som är en del av och driver våran noteringsprocess då. Tack. Stort tack för den presentationen, David. Vi har fått in lite frågor och jag försökte även finula lite själv på frågor. Tufft, för du täckte det mesta. Så fort jag kom upp på någonting så täckte du det. Men vi börjar med den naturliga frågan. Ni ska ju noteras, ta in pengar. Vad ska de primärt användas till? Det är rakt och rent expansionskapital för oss. Det ligger en liten del i produktutveckling såklart, men den största delen av det här kapitalet är för expansion. När du pratar om expansion, hur ser ni då den planen framför er? Är det geografisk expansion eller är det primärt Sverige att öka? Nej, det är en geografisk expansion. Vi har två marknader primärt som vi tittar väldigt skarpt på i Europa. Och det är också målsättningen för oss att under 2021 gå in på en eller två nya marknader. Du vill inte säga vilka marknader det är? Nej, jag väntar på det. Och idag, för att förtydliga, så är ni mest fokuserade på Sverige då? Ja, absolut. Idag är vi mest fokuserade på Sverige även om vi säljer internationellt. Så som köpare kan man egentligen gå in och köpa på Jetre från hela världen. Så att vi skeppar internationellt. Du var inne på att ni har tre olika grenar eller ben med företag, influencers och privatpersoner. Hur ser fördelningen intäktsmässigt ut mellan det här? Den ser ungefär ut som så att för 2021 så beräknar vi att ungefär 67% av vår omsättning kommer att ligga på företagsbenet. Resterande kommer vara ungefär en 50-50 split mellan privatpersoner och influencers. Lite beroende på marknad. Ni är, eller riktar in er på premiummärken. Hur gör ni den bedömningen? Görs det manuellt eller har ni någonting satt där? Pratar vi privatpersoner så tar vi inte emot någonting som har ett retailpris under 400 kronor. Pratar vi företag så är vi väldigt noggranna med vilken typ av bolag vi arbetar med och det är de i premiumsegmentet. Om jag kollar på er lösning, är den primärt appbaserad eller fungerar det lika bra på hemsidan? Hur fungerar det? Jag skulle säga att den är webbanpassad. Så att idag så kör vi helt via hemsidan och att den då som sagt är responsiv anpassad för mobilt användare. Däremot så har vi en app i bakgrunden, men vi har sett relativt låg efterfråga på den typen av plattform egentligen när man är inom det segmentet som vi är, det vill säga när man köper helt enkelt kläder och accessoarer. Användare tenderar mer till att använda webbläsaren i sin mobil och göra köpen därigenom. Du var inne på att ni hade en lösning för även icke-sålda produkter, dels för företag. Ja. Så kan börja med, kan du utveckla lite hur den ser ut, men sen också hur fungerar det om en privatperson inte får sin produkt såld? Ja, om en privatperson inte får sin produkt såld då får man två möjligheter. Det ena är att man kan få tillbaka produkterna. Då får användaren själv stå för returkostnaden. Eller så kan användaren välja att skänka det då till välgörande ändamål. Och då går det iväg till lite olika organisationer som vi samarbetar med. Företagsmässigt där, så det som vi inte säljer, det får helt enkelt företagen, det tar dem tillbaka. Så. Av tidsskäl så behöver vi nu runda av. Stort tack för din presentation och för att du tog dig tid att svara på frågor, David. Yes. Vi är strax tillbaka igen. Tack så länge. Tack.